Kiitos, kiitos. Ihan oma kypärä. Ja, gott folk. Nu står jag utanför Vasa Teater. Som nu just det har påbörjats en ansikts... sån här... Auhemeteli. Ansiktslyftning. Lyftning, ja. Och nu ska vi gå in och titta vad de sysslar med där. Kom med här bara. Hör du? Jag hörde att Vasa Teater kommer att ha Spelman på taket. Mm. Ja. Är det nu... Repetitionerna har börjat, att skådespelarna repeterar där nu. Nej, alltså Vasa Teater är nog där. Ei tältä. Ei. Ei pääse. Ei pääse. Hei, hei. Joo. Joo, se on fiina poika. Fiina poika. Voi voi herre, riktigt kaosi kulissana kammassa ihan. Johan Karpelan, han säger så fint, en stark svenskspråkig regionteater ska vara en inspirationscella för alla teaterintresserade. Ja, om du vill ge ett stöd till Vasa Teater så kan du gå in och titta på www.t100.fi. Där får du all information. Och jag vet att Vasa Teater är väldigt tacksam. Täällä on kauhean kuuma. Olisikohan täällä vielä vettä täällä talossa?